Hej, Simon Blomqvist här från e-handelslösningar. Jag ska berätta lite grann vad som ni kan få för nytta av att arbeta med oss. EOL som vi heter, e-handelslösningar. EOL står för erfarenhet, hjälpsamhet och lönsamhet. Om du ska lyckas på internet idag och ta ditt företag ut och sälja dina produkter på nätet i din webbshop och lyckas med e-handel så behöver du erfarenhet. Så du inte begår de stora fallgropar och misstag som man kan göra när man jobbar med teknik. Så är det otroligt många saker som kan krångla till det för en och sånt. Den erfarenheten har vi och kan hjälpa er med. Sen behöver man hjälp. Att göra allting själv tar tid. Vi erbjuder hjälpsamhet där vi kan ta hand om de bitarna av e-handeln som du tycker är svårt eller inte kan själv göra lönsamt. På så sätt så blir du effektivare och snabbare när du jobbar med din e-handel. Och sen tittar vi på lönsamhet. Hur kan du tjäna mer pengar på den tiden du jobbar? Hur kan du få mer ut av din e-handel och ditt företag? Den kunskapen och erfarenheten har vi så att vi kan optimera din business att tjäna mer pengar. Så ta kontakt med oss på info@eol.nu eller ring oss gärna eller boka tid med oss eller kom förbi kontoret eller något. Så kan vi berätta mer om hur vi kan hjälpa er med e-handel.